Nej, jag tycker kvalet gick bra. Vi hade en bil som funkar bra. Sen att biogasbilarna är lätta att ha turbo, det underlättar ju inte för oss. Det har ju pratats den här helgen om att det är ett team som är 60 kilo lättare än de andra. Hur mycket gör det här i tid egentligen för dem? Man kan säga att på svenska banor så för varje 10 kilo så gör det knappt en tiondel om man simulerar det. Karlskoga är det ju mycket broms och acceleration då. Så det är naturligtvis där man har störst fördel av det. Men generellt kan man väl säga att varje gång man ska ändra riktning på bil eller bromsa den eller accelerera den så tjänar man ju på att vara lättare. Kvalet började med en drivlinje som gick av och första race så jag kom bara ingen plats. Jag blev liggande bak Dix Alén och det är jobbigt på den här banan med hög temperatur och tung bil. Det gick bra en stund, det gick för bra en 7-8 varv, riktigt bra då. Sen började det successivt tappa då. Marginalen blev mindre och mindre innan man åkte av eller missade eller någonting. Så att, jag försökte stå på så mycket jag orkade men det gick inte till slut. Drivaxeln gick sönder. Efter halva inbromsningen så kände jag att det fanns liksom ingen motstånd när jag gick ner. Jag tror vi hade haft ett kanonrace. Det hade varit ett helt fantastiskt race man hade fått fortsätta. Jag kunde utöka ledningen och nu tappar jag ledningen istället. Så jag är grymt besviken. Jag kom bara ingen plats och Eon-bilar de är ju en egen klasse när det gäller framdrift. Vi kör ju fram med 30 meter på rakan liksom oavsett hur bra utgång jag har och efter halva racet så är liksom däcken på väg ned och då är det kört. Man kommer bara ingen plats. Det är väl ingen bra heller klart. Två stycken haverier på drivaxlar, samma problem på båda bilarna så det hänger väl ihop med någonting varmt på banan och så vi får se, men det är bara bita upp. Det är 6 hit kvar och kör vi in en poäng på hit så är vi kapten och det ska vi lyckas med.